Ja, det är gott att komma samman. Jag kunde ju också sagt välkommen hem till hette era skära hem. Och tar man er hemma så följer man sig som hemma. Och tar man er hemma så tänker man oss nu uppe, då tar man er hemma. Det passar jag och har hemma till att följa, känna någon som hemma, tacka uppe till hemma. Jag också säger om det morgon att jag vet inte hur det här var det, men jeg holder det så godt å komme her, sammen vi tilkken, akkurat syskjøn, og vi kunne kjenne noen som hjemme. Men vi skulle også når vi var vidt til å skape etter hjemme, så vi gjør det at alle av dere kjenner noen som hjemme, så at andre føler seg utenfor, at alle føler seg inkludere, og så det er at vi kjenner at det er akkurat hjemme, at alle kjenner det, og vi er videre vidt til at faune om hverandre. Amen. Skra inn i morgen. Ordentlig spennende. Paule kommer først at sier akkurat. Kom du bare opp, Paule, og akkurat til samband med Ukraina og Østene. Og så færer vi til å ha låsang, og så at han har låsangen, så færer vi til å ha tver mekkner kvinner her av paddelen, og det er Lilian, og det er Birita, som kommer et døylig år. Vi har kunnet gjøre den godt kjøret, men klart. Vi gleder oss ordentlig, nek, at at høyre til her, og at han har til her, så får vi vite at det var brevbrødding. Så det er spennende. Jeg vet ikke hva i Herren for at jeg er med noen morgen. Paule, kjørs vel. Og skra inn frem etter. I kveld er så akkurat første, kan man si, møte for ung vaksin, 20 pluss, og bygger ikke med tosa. Og et tiltak som vi første for sjeta, kan man si, av skra, eller av kynneren, som så vid huxa här var trutja för hette här halvår ena från mannen. Så det var väldigt spännande. Och så är det akkurat bönna möter bönna där familjelöta och avväg vid Karten Högnesen kommande lärda och söndag morgon möte då har vi ett ungdomsvalssignelse åtta ungdomar och jag kommer själv att prata till det här möte som är kommande söndag. Och låt mig så lycka säga akkurat tre att vi tar onkar som är tillmälda sig till dop som onkar huxar om det här så säger jag fra så vi kan samla og her var en del her i Døbover Øsene. La meg Øsene minne av påskastevna vil ikke i kjelden i år, det har vi det nok, det er ikke vi i gang, men hun vil i havnene, men vi tar ikke møte under påskastevna, eller under påskene her hesten her, som vi ofte gjør, vi stoler til som i oasene. Og her kommer Gordon og Rachel Hickson at prate, og det kjenner vi vel, for fantastiske personer som ber evangeliet fram, og vi er Øsene øyne profetisk, så det er spennende i Øsene. La meg si at det er treat, og det kommer til imiske tørver i samkomne i okkara, så kan jeg si at det kommer til noen ting i samkomne som tørver, så det vi det tekniske, til at det her var kunder og løsninger i samkomne, har vi ikke haft nå. Alt dette er at løsene møtene på Facebook og sånne, særlig til søndagsmøte, høvesmøte. Det er nok omgang det vil løsne Facebook, sånne. Vi mangler folk til at det er akkurat tøymon parten av at løsa møte, men ikke du. Da kommer nok folk å møte og lukke av, men det er kanskje kommer enda mer hvis du løser det. Så hvis onker brenner for det, da det kommer til å løse, høy med seg i Facebook, så hun ikke, og hun husker seg til, har ment til, så sier hun gjerne fra. Og høy med seg jo, her har vi haft noe som har haft arbeid, og hvis onker brenner for det, at gjør høy med seg en enda bedre til å stande fire, så har vi et øyne tørv her. Så videre det til, hvis onker har til å øse her, hatter vil jeg gjøre meg til. Så sier dere gjerne fra, så videre vi av tog. Og la meg sånn, løser det der kommer til Ukraina til. Vi har også haft myndeløkene inne her på en, som vi skriver ut, hver og tar fra utlendige store noen, har vært hukt etter hølene, og nå er det så vi vidtjer om dette hølet er, kan man si, egnet til å ta imot og flytte den, og det får vi så videre første neste vi går og vi. Og etter to meting som er her i av tog, da det var her, så det er en god mulighet at vi kunne vente flytta kommer hen der ved. Jeg vil her først gjennom tog, inntil du finner bostad. Og et sted som du har kommet inn og blir registreret her. Og jeg tar her bruk for at kanskje bare svalerfrøringer og andre ting kommer inn her og lofta. Og kanskje andre ting hvis du har bruk for hjelp. Og derfor har vi også en samstarv vi kan man si myndeløyke noen. Men vi tar også bjørken frem, så vi tar et av tog. Og flere har langt sagt for at jeg kan hjelpe sin til frivillige. Og det er også godt å vite, men så kjøtt som vi videre om år, så kunne vi det ut akkurat kjeldetorg, hva det nå hender. Det kan godt være
Asuch nastu vi go hendur okkurst kan vera ella er vi go men ta ser sjálv oss út. Vi er biand for to jøsen. Nok spennande sjó. Er vi kunnu vera vit la bjó okkum fram, ha ein averskan og tærna kan man seia fyrir okkar land austan og tærna örna sjónum sum eru nei. Og te haldi er kall austan vi kunnu taka til okkum. Så spennande. Vi tar også akkurat rett. Det så jeg har en mann, en unge mann, Høyne. Han bor i Danmark, arbeider i Nekvifarjon. Han kommer med en frysankom i Danmark. Og han har en nei for nøkron til at han kommer til Ukraina. Sammen med en brandbil. Høyne skal du komme kun om til, som vi kan skal også kunne stande sammen om. Så Høyne, gjør så vel. Hei. Jeg har sådan en brandbil. Det er ikke lige den der, der var et eller andet kluder med at få billedet over. Men jeg har sådan en brandbil, som har kørt rundt et par år oppe i Klaksvik. Jeg ved ikke, om I har set det, nogen af jer. Den har faktisk også bragt os til gudstjeneste det par gange. Men jeg fik sådan på hjertet, at jeg skulle give den til Ukraine. Min far han sagde, at du har selv brug for den, men jeg tænkte bare, nej, de har nok mere brug for den der. Det. Så den kører vi til Ukraine, mig og min kone, den skær torsdag faktisk, fra Danmark. Og inden da, nu er jeg sådan lidt på udebane. Og ja, I er jo sådan set min menighed på udebane. Så derfor så har jeg så kommet til jer, om I kunne hjælpe med nogle ting. Fordi jeg tænker, når den alligevel skal køres derned, så kan vi lige så godt fylde den op med nogle ting, de kan få brug for dernede. Og det, som der ligesom er tanken, det er, at det skal være sådan nogle ting, der har med det der redningstjeneste at gøre. Altså, det er ikke sådan noget mad og alt muligt andet. Det er sådan nogle, skal være sådan nogle ting, som har med det at gøre. Altså sådan nogle, det kan være sådan nogle førstehjælpskasser, som man havde i bilerne i gamle dage, og også stadigvæk. Eller brandslukningsudstyr. Sådan nogle brandslukkere. Eller det kan også være nogle gasebinder. Sådan noget creme mod brandsår. Alt muligt, hvad vi kan skaffe af sådan nogle ting, vil vi putte ind i den og tage med derned. Og vi har også nogle professionelle i gang med at hjælpe os med at skaffe noget, sådan noget rigtigt brandmandsudstyr og sådan nogle ting der, så vi får noget. Så de virkelig kan bruge den til noget fornuftigt. Og vi vil også give dem det, de har allermest brug for. De er Guds ord. Fordi selvom det er forfærdeligt dernede, og selvom de selvfølgelig skal have hjælp, og hvis der er nogen, der tørster, så skal man selvfølgelig give dem vand. Men det allervigtigste, det er at give dem Guds ord. Det må vi bare sige. Det er jo det evige liv. Det er jo vigtigere end lidelser på jorden. Selvfølgelig er det det. Så vi vil også skaffe nogle bibler, både på ukrainsk og på russisk, og send med derned sammen med den. Det er jo sådan, at når man har sådan en opgave her, så er det selvfølgelig neutralt. Så holder man ikke med nogen, og det er jo fuldstændig ligegyldigt, om den redder russere, russiske børn ud af mur og brokker, eller ukrainske. Det er klart. Men alligevel, så kan vi jo godt mærke et eller andet sted inderst inde, hvem vi synes, der er de onde, og hvem vi holder med. Og i den anledning, der fik jeg lige sådan et ord, fordi jeg faktisk sådan går og tager mig selv i de, og sådan går og hader russere lidt, og det går jo ikke. Det er jo helt galt. Det må aldrig ske. Så fik jeg lige sådan et ord her, faktisk sidste gang jeg fløj hjem ude i Københavns Lufthavn. Og det vil jeg lige læse. Det er Matthæus 5. Og så står der her, I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Så siger Jesus så bagefter, men jeg siger jer, elsk jeres fjender, velsign dem, som forbander jer, gør godt imod dem, som hader jer, og bed for dem, som forfølger jer. Og det skal vi huske altid, og vi skal også velsigne dem, som vi synes, der er fjender, for der er fjender. Russerne er vores fjender, og de også fjender Guds rige, når de gør sådan nogle ting, det er klart. Men stadigvæk skal vi velsigne, og vi skal elske dem. Og det ligger mig meget på sind, at vi husker det altid, når vi beder for de stakkels ukrainere, og det skal vi jo gøre, så skal vi også bede for russere, for dem, som gør ondt, bede for Putin og bede for alle sammen. Så kan man godt tænke, jamen, hvis nu man velsigner sådan nogle mennesker, er det ikke farligt? Bliver de så ikke stærkere, hvis de bliver velsignet? Ved du, at den største velsignelse, en menneske kan få, det er, at han får Jesus ind i hjertet, og han lever sit liv efter Guds ord. Hvis vi kan bede den velsignelse ned over vores fjender, Guds riges fjender, ukrainernes fjender, så kommer der slet ikke krig. Fordi hvis de har Jesus i hjertet, og de lever efter Guds ord, og velsigner med den største velsignelse, de kan få,
så stopper krigen automatisk. Det som når brandbilen den kommer herop og holde om nogle dage, så kan I se den i naturen, og så skal vi lige aftale, at vi kan samle tingene ind et eller andet sted her, og så kan vi putte ind i brandbilen og køre det hjem. Og så vil jeg meget glad, hvis I vil hjælpe med det. Hvis jeg har været i Danmark, så har jeg bare fået min egen mening til at hjælpe med det. Nu er jeg jo heroppe, og jeg synes, den kører ud herfra, så er det også fint. Det er et færdigt projekt, synes jeg faktisk, og så kører vi den derned. Jeg skal nok sørge for, at den kommer derned. Ja, tak. Takk fyrir hana. Jeg kunne også gjøre mån, standa sammen om etter, og som Høyne sier at i førjun så er han ofta her i samkomne som han føler seg hjemme, og byr åkken å standa sammen vi, og det vil jeg gjøre. Så takk en godt for at brandbilen gjør meg standa her inne på et annet fer, og vil anker og vidla stola, så må vi kunne vi takke det inn her, og så fytla det i bilen. Og standa sammen om Øystein har sendt hendene her brandbilen, som kan være hjelper an på og gjøre sånn her støv. Skulle dere be sammen? Du må gjerne stande opp om du vil. Herre, takk deg for at vi kan få lov til å bli herre, for så støv herre, som en herre er så spent herre, herre til Krutje herre i Ukraina herre, og med Russland herre i Ukraina herre. Herre, vi legger herre så støv framfor til herre, og vi blir om tunne nøy herre inn i så støv herre, og lykkes vel så blir om at tunne frie skjøttmale skal komme inn herre. For jeg er i navnet tunne, så kattler vi det ut ut navn som Jehova Shalom herre, en iver herre så spent og støv herre, og med Russland herre og Ukraina herre. For jeg er i Jesu navnet, at tunne frie ska komma nära och vi byr oss med att en ängla värld ska vara om detta lyande folk herre. Färger och Jesu navn herre att du ska ta hand om herre. Ska du känna herre att mitt och Jesu herre och i länt i höjt herre så är du närvarande herre. Vi nöje herre, vi styrst herre, vi upprättan herre. Tackar dig för att vi är oss herre för att följa landet kunde göra en mån herre till herre att hjälpa oss som stövån herre och vi byr för att ni hjälpar arbetet nu igång till herre. Och sånt där som vi kunde göra källt ner herre. Hjälp och när leder vi til herre at være til en hånd utrett hånd herre som gjør en mån herre hjelp å kunne se man stand om herre og lykkes vel som vi byr om herre at ta en hånd av lekedom herre til andre sal og likam skal nemme etter folk herre som er så sunderbrott i herre feir og Jesu navn herre vi byr oss nå for herre Jesu støve som er en køyrande solis herre Jøknon i Russland herre Putin herre herre vi skiljer ikke herre men høyle andre kom til bare inne så støve herre upplyst blinda ej herre färger och Jesu navn herre lycka så väl vi tar som herre tyn fria skottmalle tyn nöje ska komma in herre av upprottan herre och djögnen brott herre färger och Jesu navn herre här blir fram russen herre som ojsni herre kanske är kätt med till er herre som loja ojsni oss ner herre kom till ojsni och gör ett värsk här herre och Jesu navn herre och Jesu navn herre ber fram myndelögon herre ta som högt du sagt till er hem herre ge to tömmen ojsni visdom och nöje herre till herre att bytja smujare och ösne handfärd hesa stöv herre färger och Jesu navn herre här så vill jag att ösne till ändan by herre om fri herre i Nivor Jerusalem och Kjells gröns herre och här vi tackar dig för att du öskar av vi herre och i tyst stöv som herre herre och ösne averskan som herre herre och Jesus spänt och tojun herre färger och Jesu navn och jag följt att säga Amen och Jesu navn. Ja, amen. Det är alltid fantastiskt att vi som samkommer kan vara vi till att göra mån och i höjmen vara vi till att göra mån bära praktiskt och andaliga till oss som vi får vi att kunna glömma oss. Ofta säger man att vi får inte vi att kunna glömma oss. Vi får oss vi att kunna glömma oss. Det är människor. Så det är ju mening att vi hjälpa, att vi investera, att vi är vi och i missionsarbete och hjälpar arbete. Jag tar i Army för in Los Angeles så också jag att läsa två vers. Filipperbrevet 2:9-11. Det är något känt vers. Det ständer, Tui hever god ösne sett han äckvälja högt. Og giv i honom navnet som er iver ødlån navnet. Fyre at i navnet Jesus skal kvars knæ bodja seg. Torra som i himmel er, torra som av hjørn er, og torra som under hjørn er. Og hver tunga skal gjøre at Jesus Kristus er Herre, feir
Gud fejer til dårlig. Og inn det, så skulle vi ødel hjorta Jesus som herre. Og leser oss nå i oppenberingene, 21:4. Han skal torska hvert tar av egen tørre. Deien skal ikke være langer. Hvert sorg, skrudj eller pøyne skal være langer. Tog hit fyrre er fær. Og ja, som du kanskje hører, så har vi over i ørlig opptidsen, så har vi hukset rann om himmelen og sørstene. Og så kan man huska, okej, okay, hur huska om himmelen? Alltså, vi lever ju här nere, ja. Men, och en säger då så att ju mer du huska om himmelen, desto effektivare blir du av hjörn. Och jag har alltid att det är så sannolikt. Vi tar bruk för det att sucha ta långa perspektiv. För jag blir effektiv här. Och för jag bränna för det som vi gör här. Och så gärna mening för det som vi gör här. Himmelen, han ger vår trunne mening. Vi tryckvar ju upp han äka som vi inte söker. Vi tryckvar att han är till och att han löner oss som söker han. Och vi lever för en ökron som är större än vi själv. Amen. Till god är even naturligt. Och inte möjligt för honom. Och vi läser här på en sån version som jag läser att sorgen är borstor där vi suttar Jesus. Allt är perfekt där vi suttar Jesus. Hvers knä ska bodja sig och hver tunga ska göra att han är Herre. Här nere suttar vi bråten, men här suttar vi alla myndorna. Det är fantastiskt. Vi kommer inte att suttar allt här nere, men ändå kommer vi att suttar allt. Och vi kommer att standa li och i himlen och samma vi akkar att troar här. Och jag har så upptäckt av en sanje som heter Hymns of Heaven som lyser det här så väl. Att vi kommer att standa li samma vi troar här. Och vi kommer att vara samma vid 1000 attarligen. Det är fantastiskt alltid att huxa sig. Kostar det här? Vi klarar inte att huxa det. Vi akkar att älmarska i sinne. Men jag hade det är så fantastiskt att bara få och glimta ut. Och nu tar vi färd in i Los Angeles. Så låt oss kunna huxa om det här. Att i himlen synja dig ösn. Det är höjla. Det tror jag inte. Det är synja till god. Och vi kommer att vara samman. Vi tar i himmelska Los Angeles och synja er ner. Låt oss kunna huxa det här. Huxa om det här. Att vi är inte bara här, men vi är pastor av någon som är så rävliga än större. Och att vi gör mån i andans värld. Och ta sista versen i den här sängen som är ödre hymns av heaven. Här ständer, så kom i ödlig det och synd i himmens lovsang. Vi höjlar hon och änglån råpar vid det kör. Ära till var god som åkon liv gav handan gröv. Höjlar vår är stor. Skal vi røysa henne opp og djeve henne noen lovsang og huksa at vi sammen vid de himmelske kørene og rundt i høymen og her som han ser navn vil opp, her synes jeg vi sammen. Amen. Kjør så veldig. Så att land har
Til at bjerga tom for tato Til at vinna vist og sa Fyr i okum vars du sartru Krossens versta vært ut ma Og uina vil de valda Betra sås du fram om ma Tui mut loise bjerga gjalda Verda vissa tu hekka Sinja vers 2 om att det till att bjerga den fördapte. Och så nila vers 4. Vad tror du? Sinja vers 2 fast. Till att bjerga den fördapte. Thank you.
Guds lampa dig är vann och att du är någon gäm visst att sann och komma kan till var Herre och var ropen Kristi kyrka fönta väg fyllt av anta och Guds mått och var fortsin det nu ser att följt oss fötter och ut Jesus att du pröjde lantjer du gröjer och du bär ärst här vid dina nerver och du ska möta upp om Jesus. Let's go.
Jesus, Jesus, tucht navn, Jesus. Takk, Jesus. Tucht navn. Takk, Jesus, for at jeg sluter lager. Tucht navn, iver ødlenørene. Takk, røye sjukker. Løser bond. Det frelser. Tøyt navn, Jesus. Å, Jesus. Du så dyrbar. Takk, Jesus, for at du langt nå med vi mennesker i morgen. Takk for at du langt nå med vi mennesker i hjertet i morgen. Takk, Jesus, for det som du gjørst. Og du fremalden skal gjøre med deg. Yes and now. Amen. Fantastiskt hit. Tack för det. En fantastisk lovsang. Ordentligt gott. Jag känner Guds närvaro. Amen. Nu gläder vi oss att höra Liljana. Höra bära Guds ord fram. Jag vet att hon är för oss gott på hjärsta. Det är långt sagt allt. Nästan. Jag också quiz ska man få det från såna ekon vinklar. Det har man bara att höja vid höjden också vill. Ja. Skilto. Det är fantastiskt. Man kan det är akkurat som allt är så har vi det som är det grejaste. Så i vad så hur skulle börja vi som inte perfekt var när samma här. Mäktigt som inte jag där. Och för att det skulle ha läggs så var det lunch och grus. Så tänkte jag.
Okej. Jag kan gå följa då över samman. Kanske inte så enfalt. Det var inte tog jag var här. Jag var vid Jankran. Jag vet att det inte gjort vad ska hända. Men så kom jag möte er. Så ständer det inte god jag mövligt. Och så också jag. Ah. Är det något så? Vad kom vi in vid i morgon? Vad tog vi i och våra bagage i morgon? Är det näka som inte är möjligt för goda? Eller vad ber jag på för tyna? Och jag kände så att dessa löterna inte är att du särskilt fyrdar här uppe. Här är det också som du ber på att pröva sätta här att det här är för tungt. Det är för störst för goda. Jag var ute, jag hållit mig till att det här med först följst alltså. Då går jag som inte någon är. Plej att jag tog sig något snäpp nu för folk och sånas ni här så kom ni och det är mer en glädje och anktus så har vi bruk för att fortälja för det är det. Jag vet nästan kvar ödla är om en är det Lilian är gift vid Olaver mitt öja tribut han och Rachel Marskos han är i Lästarören Danmark och Rachel är på uppskola i Sverige. Jag starvest och som skriver i Kolfraskola och är inte fotlat och det är inte mer än så fyra jag vet att jag brukar vid Karon och så är jag ofta han som fyller oss tål och till utifrån att jag inte förtäller en händning till det. Ofta så fyra jag inte tog in som är från skrivstånd jag och uppe flott så ska jag också kvart jag vet det kanske jag inte fördömer. Tack så mycket sen kött till lärare vid det men ett lätt tid det. Hoppas det bara. Händan där en hade en åter tecknat och jo mer damer ordliga väl till affärje men är er hon själv som kan gott lägga ut i kavan och hitta upp mot stjärt någon och ett bättre kväll. Jag har inte anse att kus närka som helst ut men kan ni bruka det här till och genom vi kartöma. Jag fortäljer på er känslor färs i mer. Men är sent praktiskt anlagt vi ser kan se det själv så är jag säga mynt nummer 2. Hesa mynt när vi ofta mött skolan någon och här var en stor kvite veckor in i Flockston så jag säger fort. Vi får göra det sent praktiskt i där vi får klippa. I det tid det oss så här ofta. Och ett tar ju ordliga väl att utställa med sånt han kanske spurta men jag har inte skilt uppgång. Då är vi börjar. Alla flockar med vi på att det är vi för att köra runt den på ett. Och mannen, jag har alltid börjat med mannen och han var inte så stor för att vi kunde få oss mest möjligt på. Så kom Jörgen och sin större. Och jag har alltid inte kommit långt än sådana att han som har förstått på att det var att vi tog till öjliga kött av att väckren var nek för lydel. Då vi drakna vi ut förhåll. Handamynden är ja, här är inte snäck skild. Jag säger här, fan jag det han där igen. Förhållen här är inte sån. Och hvis det är osann så kan jag komma och fortälla mig detta. Vi tar då kvart sedan jag står en vägg eller någon mig av papyrer till att köra på vägen. Men vi fick en praktfull land hemma då vi lärde en rikvå och är sig mest. Men utfrågelsen här så också är wow. Här kan inte jag hitta er min hemmar. Hitta min gör. Och vid kvart så troblagar öliga större som jag mötte eller avbjörngar. Men han som skapte allt det där är. Han större än allt. Och det blev bara så störst för mig. Och vi ser så där och skrivsta och i upphav skapte god himmel gör, börjar Bibeln vi. Han skapte allt det där ur omgång. Och så ständer det ett vers i uppenbarelsen att han hälter tjej stjötten och i högre håndsyn. Bara till förhållande. Och
Så vers ju psalm 8 att ta i sucha himmel då en värsk fingra dina. Manan och stjötterna vi tog över görst. Kvärt är det människa att du att det kämt här i ho människa badne att du teker där av dig. Hästen stora god som är över ötlnes ner. Är han inte mättor? Jo, ta i vis unga löftvig. Det tre mänterna. Jag för oss en lång kruis ner och jag såg av solna och gör en hon sasslöst i att hon är så. Hon är en gång till stöv i hans förhållande hon är. Här är den största stjötnan man har funnit. Och god är bara större än allt det där är. Och så är det här som är heter Arpa så mig och Ymar. Så också jag att god till som är så större. Du särst åkon. Att det är som människa vad ni att du tänker att du huxar om åkon. Mitt och i ödelnäsen här så misste han samband vid hjörna. Och han lät Jesus. Han ber Jesus för att hjörna att dödja för åkon. Han har mist kontakten vid hjörna. Han står i god. Som är omar vid allt. Han är så stor att han inte är ens kär över åkon. Det är yngsta, klara utsikta. Hvis jag nu är som någon annars Moses så är jag bara jag är hotlig att bara renna ut och jag hann till god. Jag klarar inte att beskriva det är så störst. Men det är att god som är iver ödlån, allt gör den är så bygga löjden och här är vit. Och i måndlig gör den är vit så att du slätt och så lät han Jesus dödja för jag. Och detta skriftsteg, han var särd och förbrott och han svarade för mischer och han. Mischer. Straffen var lagt av hans och vi kunde ha vara fri. Och vi svarade och han sa er vid grött. Han som är så stor döj av krösten så han kunde få äkna kontakt vid det och vid mig. Jag inser att du åter särst det här som tog. Och Johan också heter smövde för gott. Jo, det är. Det är jag har så nämnt att det säger det. Men Jesus inser att möta det. Han inser att du har kastat det och vi är så fötter. Gäll det det då. Blöj vi. Gäll vi upp. Vi först så mamma stannade en och tog. Gäll bara upp. Och i hälsan tar jag också i kvärt. Hej, jag kast upp här. Så hej, det blir ötta. Och jag blev mynt och han nämnde ötta. Och jag tycker att det är förbundet vi. Och jag nekvar att vi som ströjer sig. Så hvis vi konstant är möte tog ötta någon. Som ganska rär och. Om det är sjuka, ekonomi, krutsch. Ötta är förbundet till sådana. Men Jesus häver vunnet. Så blev vi mitt av ett rätt. Och det är ju här som förhållt någon ösne att du ganska ger vi upp. Men god inser att du tar fatt och är där att. Jag ser här att det och jag vet inte hur länge tog jag inte. Jag gick det i 2 år. Och det kom en sån byra över mig. Och jag ber. Jag kände att jag skulle be en av bön och det var över av Moses. Vet om det här Moses som inger. Men be jag värre över sövan av Moses att han var färdig, han var vant av att jag dödja. Men jag skulle be liv över, jag skulle be värre över av Moses. Jag fick unga förklaring till jag stod här efter, men det var en byrå som ville näka. Och att jag mötte var livet så var eliga och bya och jag är fri och allt det där. Och det kom framåt nu. Och ett trick för att det sitter ankor som är törva att höra det där är. Tog att jag har korset där jag har gjort nu så var det inte, jag tar ihåg sig ganska värde av ett människa liv i bokstavligen förstånd. Men tar jag nu skulle förröga mig så tänkte jag, så kom jag där här. Ja men, jag hällde mig till att det är en tjänaste som ska bes fram som ska värjas
och det var långt att ta. Jag vet inte. Jag tycker att det är långt ner av det. Moses mötte Gud och Gud kallar han till affär till Egyptaland att fria sitt folk ut ur Egyptaland. Och han säger han kan inte, han dör inte oss. Men Gud säger vi en kvart hävd i handen och Moses hävd en stäv. Jag råknar vid att han inte vill stäv någon lunch då att han passar sig och till bara vid en tjockfull till honom. Det är inte särligt. Alltså, jag är just nu en stäv, men och Gud säger kvart hävd i handen. Ja. Moses pekar att det är som han inte dör, men Gud pekar att det är som han har brukt för att tala tryggt till Moses här. Och han ber Moses tvöta stävna i öronen och han blir utan norm. Och tar här ett samskift körande att stå fram och ta ända vid Moses. Han säger okej. Okay. Han gör så klar han och han får stä. Och jag snar så tryggt vi att Gud säger vi också nu att här var vi i handen. Kanske här var vi inte vi också så tacka på och så långt vi suttit så långt. Det är en tjockfullt. Vi dör det bara, vi gör det bara. Men det var något som Gud inte brukar. Ta i Moses så kommer framför fara och vi är som stävna. I rock med Moses vi är fullare av strikv. Till Gud har talat land och han har gjort något ivna dörd. Och han så tvöjde stäven framför fara. Så gör oss bara männer till fara och ta samma. Tar tvöjde sin stäv och tar upp löst lormar. Och jag också att säga Gud, du kallar mig till något, men hinner jag det samma. Kvart är wow, visst ni som tog mig med dig. Men stävren sa Moses, han åt hinner. Han glöpte dem. Jag tycker vi att vi skulle kalla honom så får han oss ni att föra det här till att det är hela mån. Det ger månen mot ända någon. Det ska åtstå det vi gör. Och så är det det sista. Hette är det sånt följsamt. Då är det inte så att jag inte säger okej, men jag blir inte hanklar i ringen och är färgast. Då är det inte här jag är ju det. Det trea är Moses, han blev vi. Han förattar framför farao. Och farao, han ja, han djävlar Israels följt en uppgav som är omövlig. Det skulle göra samma arbete som det har gjort åren, men det får inte tillfär att arbeta med. Han säger, nu måste det ut och skaffa tillfär själva, men det skulle få samma brosjur som det finns åren. Och Moses och Aaron är framför fara och tar förhandla, och Moses säger, kan du slå dem att släppa sig av? Och så säger fara ut, han säger, färdigt. Tid följt sig släpper inte sig, men färd tid och ger det här som tidsskull. Det var en sättning som tänkte, oha, vi ser att det var till mun och i samkomne. Och ska jag säga det lite? Jag råkade mig att det är inte sin trend om här nu. God kattlar, jag tycker att han kattlar och nått till näka. Men törveren är så kämpestor. Moses och Aaron. Vi har bittnat om ger tid till som tid skulle göra. Jag också lät här ojusen här färdigt ut och hjälpa till. Då jag fyra händer i hessen sammanhängen har det varit nekv. Det klarar av tjockarna. Och följt sig begynner att vi möter Moses. Då är att Moses stäcker nu. Vi klarar smör. Det är här att jag råkar mig särskilt tid sådär att uppgångarna är så kämpestora. Ta tryck vid att jag kan vara lagt med somalier också. Moses var kattlar till att få följt sig ut ur Egyptalandet. Nu stannar det här. Följt sig dyrast nej. Det är arbetet härst. Moses och Aaron kom inte ut och smörjde upp om armar. Det hade nog just i öron förstand, men Moses sa inte god. God, vad gör jag nu? Tryck vi då att vi kunde gått, tacka fart
Og tog jeg ikke tog til å gjøre det som god kallet jeg til. Så gå og tid, ikke si at vi tar nå, vi tog ikke mer. Vi tar ikke mer, vi heter ikke det vi tar kallet jeg til. Jeg tror ikke det som god ikke sier det. Men det som vi tar kallet jeg til, kom vi framfor god, ta ut det ser troplast ut, spør jo så god, hvordan gjør vi det nå? Og etter til de bønene som jeg heier her etter. Så trykker vi at jeg er inn i en tjenest. Jeg er kommet til den nye støv og at jeg er en tjenest som skulle verges til deg. Så hvis du følte rakten her i det, håper jeg at dere føler. Så be om at du vil takke deg til deg, du vil røyse deg. Du vil gjøre et attesvær til godt. Du vet hva jeg bruker for deg. Amen. Hey. Det er jo som jeg ordler meg på push, men det er jo ikke. Men at nok så stort til Lilja nevner at det er, vi at det ikke er god jo mulig. Så i det trykker vi virkelig oss ned og drar over. Vi har faktisk ikke hørt oss om, stå som ser man om hva vi får ta oss om, men det er jo tror vi at det er en ekka oss ned som er for å be, eller for å ta oss om. Men Jesus, hjelp meg nå, jeg ber deg til frem, for jeg som en kikker vil ligge av tog inn og gjørste oss ned, Jesus. For jeg bidder om at jeg skal være tog inn i år, for jeg som kommer frem, og lätt att fettla och ta görsna som to att lätta skulle fettla i. I Jesu namn. Amen. Det som jag ju också om det är att jag tås av en ägg folk och sönösna som har varit tungt, som strujast vi imist. Som och Jakob pratade jag också när jag om andra som strujast och allt möjligt. Det kan vara allt möjligt. Folk som har varit tungt salaliga likamliga, folk som är bänken av ötta och allt möjligt sådär här. Och det kan vara att det är att vi uppe i muskan och ötta, eller det är en, jag vet inte hur det ska få en gång när det räcker samman, en stor rockning som kom som det och kör alla på tälla, eller tjona band, det är via detta sunter, det tar sig vi som märker. Ötta och stora, för det lägger vi det. Man låter sig ut där som någon. Tendra och det är vi får vita om krutch och vi får vita oh ja, vi lukar oss båda två år efter så visste vi inte kvar vi var då. Vi visste hur vi lukar som vi visste inte att det ändar och allt det här men så var det lukar som kom nästan på plats efter och så blev det krutch och jag som åh, efter nu folk i rinkon och stövon och allt det där och ta er så att åsa vi omkran som eller imi som jag hade tungt på imiska mata. Så blev jag en för mitt och en tal som Carl Gustav hej och en påskastan här i Kältne. Och jag blev ordentligt inspirerad av henne runt jag finna namnet för han inte så. Men han hej en tal som han kallade efter detta. Vatten är kvuxen nu. Åh ja, nämligen. Hon var ordentligt god. Och faktiskt att man kommer sin till och att det och för att jag kunde skrifterna eller för att jag kunde bryta sin till vi att här som du är nu och i tog stövna som du är nu. Här som du följer att här är en vägg som ständer bort för mig här. Det är inte enda stationen jag är. God även att jag mår för det. Och det är att man faktiskt har visat jag kan bo i den här kvart. Hur så god är vi i muskan följt. Och så börjar vi Josef. Josef var en ung dronkare. Han var 16 år gammal. Och han levde sitt liv och han passade på sig ner och allt det där ganska ska med sa mamma och han passade på sig ner. Så knappt jag som säger att han är gammal så hjärta och bodjan och han så mig att han skällde han. Att han blev skällde och han att han annan tog så blev han ösen kallade det fångsel, osäker. Jag har också bara försiktigt kom till känslorna som han har haft. Men
Det var ikke enda stasjonen til honom. Til 5. Mosebok, kapitel 41, her leser vi om at knappt jeg så fikk kongen en dröm. Efter detta fikk kongen en dröm, og han drömde om det ganske kjenne søvnet, men han drömde, og så kom skottjern ihåg som avbehäver en fångsten som Dora tog jag drömmer. Och Josef kom ut och han ända så vi att leva nästovast ur i landet och nära. Hatta var hans enda station till god tegn att efter detta för han. Och så färd till Daniel. Han var 12 år. Jag har också sagt att Luigi snakar snakar stöv nu där. Vi tar att Babyloner kom och kringsätter Jerusalem. Eller russar kom och kringsätter Mariupol ett lockorst där. Och Daniel blev teaching ut, han blev utvald som 12 år gammal. Han sa, var ska vi täcka henne ner vid och när han ska indoktrineras? Vi får lära henne allt, så vi vet inte allt det där. Så han blev en goer Babylonier ett lockorst där. Men Daniel, han är lärst näka. Han var en enda session. Alltså, hur skulle han näka du gå? Alltså, han var en slava faktiskt. Men han är lärst näka från barnsbojen i Äl. Att näka virus som han är som låg i honom. Och det gör det att han valde inte den samma vägen som hinner valde. Och alla hinner rönsen som också var 12 år tar ut och är till mätning som kom grunna i fyra. Men Daniel valde varska att jag vill gärna göra något annat. Och vi är i sövne efter hetta så blev Daniel och hans vänner tickna och räfäster hackren hinner. Tog att han är en integritet som var något som ville vara. Jag har ju sin rätt er i bäcktackan om att tryckvind kommer att som talar över det. Och att det är då söver som vi inte kan lära något från. Så för vi är Daniel. Ta i Daniel var i ta en lunch low legard landet här så ta Daniel hört om så lånade att nu knappt läs upp det är Jabel god. Det skulle bära Bel kanchen. Så för Daniel som av vänner på ena vägen till han hörde att det är så för han till sin allra bästa vän säger god. Vad ska jag göra? Så att han är vän att han för in i kammaren som är läst framför vintern och bär. Och här hände ju att han blev teaching, han blev fängare ut i att han bär tog att han var ju test man skuldiga. Och jag huxar bara om mig till först lite det kan ta och Daniel över teaching till Herman i Tåkan. Lät han ut om bojen till stäger här så stöjner det där först lite det kan att Herman nästa hilde ju Daniel här. Man kan lätt också att ja, Daniel sikkert är i tungan och bara som god tog som vi med allt det här. Men Daniel var en människa. Jag vet inte, han är väldigt kävliga människor. Han har hårst levande, bröla och jävla. Och han är sämiga människor för att häga stöjden väck. Och i rock vi han är också, okej, god. Nu måste du gripa in till att det är så inte gott att det heter gud som vet inte. Jag har också tagit Jesus för nervös för jag blev crossfester. Så Daniel är så nervös för jag blev läckare om ett levande. Stövan John hever värre vänlös faktiskt. Da. Men god tog han inte ur sin vänlös och stöv. God bröjde hessa vänlös och stövna till att efter att han blev bläkare under ui så sände god önskning att han lät månen att jag lär nu. Så det hände jag inte vid honom. Efter att han lät önskning lär månen att jag. Det var ikke enda stasjonen til henne, men han slapp opp etter. Og vi mennesker og Daniel, etter det samme i timen, der stod framfor Elsa og noen, og stod framfor kanskje noen, der var det mega djerver, at jeg må si kongren, om vi ikke god kommer og bjerger oss, så trykker vi stedet ikke han er god. Det er jævlig djerver, men jeg klarer ikke at det var vi hoksa, at jeg har hoksa god fyrkje blek oss, eller kongren fyrkje blek oss i Elsa og noen. Jag tycker att han också, eller tar av också. God, nu måste du krypa in, ta för att bli här och nu gör nu. Tror du att vara människa. Men här gör det goda samma. Jag bara läser vers 22, Daniel kapitel 3, vers 22.
til vita nok hva hendte, at tar mennene som blekka der inn, tar døy til eldre vers åner, til eldre vers åner, legger meg til det, til åner vers høyter, eldre vers høyter. Universitet og stender, at ja, tar komme seg ut etter livende, og kongren sier at men her var en fjord med over inne, ja, og så kommer jeg ut etter, og kongren tilbake god og alt det. Universitet og stender, etter høyta, Litte kongren Sadrak Mesak og Abednego opp til Miklan Høyre og Størsvald i landsbærsen og Babel. Etterhetta. Da kom han tog etterhetta. Det var enda, og det var ikke enda stasjonen til å ta hjemme av en hjelp noen. Det var en enda stasjon, er ikke hjelp noen heller. Jonas, han ble etten av en større fyrtje. Jeg hadde det han hukket, ok, på en hun trodde det, så før jeg ble spurt opp av det. Kan vara åtsne, men han kom upp att det var en chans att ända sig kön. Lamne mävren som säger att vi förkruder och bojar i efter eller bär folk om olm och så det var helt chans att ända sig kön. Han är från att han var född och han var lär men han kände inte till Anna men han blev grötter och livet fullständiga bröt staten och efter. Paulus där han var vi i kipen som jag alltid annars är spännande, jävla spännande söver. Det var kålande i ötten ute och faktiskt så gick det borster. Så jag visste inte var det kom och tajter så kom fram eller så kom upp på land. Men det var inte bara han som blev bjärgad. Öll mannen som blev bjärgad tog att det var inte hans enda session. Han skulle inte köra sig här. Tog som om motgång då är det inte han faktiskt fängar och fri till att han bor i Jesus. Först när han blev fängad efter fänghus så skulle det bara flytta sig fänga nu här inte ens som i en kjusbräck här. Så oavsett stövna så kan de brötas. Oavsett kvar stövet två år så är det. Så kan Jesus bröta det. Han kan bröta stövna som vi ser här. Han kan täcka det ut ur stövna. Men han kan också bröta sig om stövna. Men det är av honom faktiskt är han också. Så som man, ja, Sean, det är Sean Mojer också. Men det må vi inte. Vi må nämligen göra också. Du vill lugga hit just när fast någon matter. Så Josef, han kunde gott ha sett sig ner och det var ju tjuvig fänk och han kunde fast gott ha ut att han tog tjuvig där allt möjligt. Han var alltid en 13 år ett lagt för att han var sälder till han kom ut att det fänk hos någon. Men Josef gör det här av hjärsta som han gör det. Kjallt om han var rävlig orättvist vid färren så hävnde han sig inte. Han gjorde allt som om att han gjorde för gode. Han tappade gode här som han var. Och i fängelsen som tjänar så tappade han gode. Daniel, han visste vad var rätt. Han är ju största karaktär. Han visste det att när han var bad så visste han jag får göra det här till att jag lär sig det här. Jag var ju till att det är det rätt att göra. Det är nog inte följt så det här men han gjorde det att det var rätt. Og han heier dagligt bønaløyv. Han vendte seg til god ved trobløkene. Og i disse vannløse støvne så fører han bort til god. Vi mennesker, Daniel, tar tro og god og held og fast ved Guds lyfter. Jonas, han gjorde det som en ertbord for godet. Han ber om fyrtjöving och omvändelse. Och ta bröttstövan. Ta plevan. Kom han upp att landa. Paulus. Det här läser jag om i Apostlagärningarna kapitel 22. Och allt den kapitlen handlar faktiskt om ta i dörvöro. Vär vi och som kipen och faktiskt också några grönliga för att det är gjort någon kvoss stormen om du just är vittar och allt det där. Och då börjar vi att ta visst att körla kvätter skulle göra att hitta själv gott och det fråga inga borster och allt det där. Så tar jag runt att binda om båten och binda kipen och röra och sådär så att det inte skulle färra för ytla. Men till enda så måste ta ösna bläka kipsgröjnar för bor och det måste ösna bläka kvöjterna. Allt det som var nejgjort måtte det faktiskt, eller nejgjort, måtte det faktiskt läka för bor för att det skulle överleva. Det är alltid är något så intressant.
Till att onkel tog jag så halde jag vid, halde att åkara nej och ting och löv någon. Kunde få åk till att råkna. Och du må faktiskt läka att han nejer. För jag är mest nejer. Och talar jag mig till Matteus kapitel 6, vers 3 och 3. När jag så är det fisk, god tro är det rätt vad jag anser. Så ska allt annat vara givet dig nog fram. Det mest nejer och jag kan löva är förhållande vid god. Så kan alltid komma att han har alltid nej och han. Men att vi är till den lamna mannen, han ber om hjälp. Han säger att vi hur han är och röpte om hjälp. Och vi var och när stämmer, Empower, sista vikskiftet. Och här tog sig en som är att Ariana Walker. Och det var öliga gott, det var tema i Vare Better Together. Och här tog sig en om att hon var underför kom vi flickvara, eller kom vi en torch och hej så var det utanande och som är konfält så har henne sin övervägt i koffersen om. Så äter jag så sa jag så trappna för att jag skulle dreja att det skulle försälla mig upp. Så för hon själv och kom en helt när trappna och så stäckade jag och spurgade, hej du brukar få hjälp på henne, nej tack. Jag klarar det fint. Och han är där så säker. Hon är där, ja, jag klarar det fint, tack för det. Han bara okej, okay. Så för han vågar och hon drastade att vågar. När man kom nästan upp så månade jag dotter och misste koffers och träffade alla mig nere. Och hon bara, vad att du svarta mot att du var om man äter. Och om att du täcker till kofferste drassade alla mig igen. Och jag tar komma ifrån och säger, du brukar för hjälp. Hon är ja tack. Jag har brukar för hjälp. Jag har alltid att vi kände oss också väl efter. Jag kände mig väl efter att vi tar ofta rejäl ringt. Vi har brukar be om hjälp. Och jag kan löva igen. Och faktiskt blev jag ordentligt mitt. Och han nu tar jag fyra gånger med. Att jag är vant att det sitter en kultur inne i här som strujast. Strujast i sig själv. Och inte av hodla be om hjälp. Men det blev bara ordentligt mitt om att jag är visen i landa mannen. Att hvis inte han är be om hjälp så är han inte finns hjälp. Där ser man vi den blinde mörd som kom till Jesus. Jesus spurgade om vad vill du häva? Han ber om hjälp. Han ville att Jesus skulle gruva henne. Men vi är bara människor och vi har bruk för hjälp vi först. Och det här, hvis vi läser Galaterbrevet 6:2 så sända ber dig först annars blir det. Och så då vi är. Uppfyllelse av Islöv Kristus. Jesus inte vi ska strujas. Jesus inte ger oss fri. Matteus 11:28 säger han, kom till mun, öll till som strävas och att hon där ber. Jag ska ge dig en kvill. I djöknån alla biblerna läser vi om folk som var i omövlig stövn, som var bänken och som var utför öll nästan som jag hade alldeles igen. Men det är hjälp att ha inte. Jesus inte ger oss fri. Jesus inte ger oss kvillor. Så även om han säger att du strys vi. Så inte Jesus att jag är där som fri. Och som är alltid rätt intressant. Det är att det första som Jesus säger. Tar i han var upprisen. Det är att han för att lärarsvännen ner. Och lärarsvännen var rävliga bänkning. För göden och nackat. Och det stod sig inne. Du visste inte vad du skulle göra. Allt det som du har att leva för egentligen vad du gör. Han var där. Vad skulle du nu finna på? Vad skulle du ta i sig som det här drippen? Och du har att läsa in där. Och knappla så ständigt Jesus här. Och det första som han säger. Frigör. Very vitikon. Jag tycker att jag har alla det här som kan komma och göra tankar för dig. Som kan komma och göra tankar och göra sin fittlakon. Tänk Jesus att det tog för allt så bra. Som Lilian säger, åtje är god och möjligt. Om du som strujes salaliga eller vi ökta eller vi motlösa så är Jesus att jag är fri. Och fäcket är så störst att det är vid tjunabonden att Jesus inte gör att hon är framtog i vägen. Är det åker in i här som strujes i tjunabonden så är inte Jesus att jag är framtog i vägen.
Jeremias 9:11. Faktisk så blev det han, det sier Asbjørn Kjøpå, som er han, han sier at Jeremias, han skriver til dere, til vi vet hva de har i hovedet, vet ikke om. Han profeterer, ja. Han profeterer, ja. Skriver den i hvert fall faktisk til Daniel. Ta i Daniel, David og Herstigen fra Jerusalem. Så skriver han det til deg. Jeg vet ikke hva de har i hovedet, vet ikke om, sier Herren. Fri er atlaner, og ikke vannlokk atlaner. Gjør det ikke noen frem til å vevne. Og det var jo herstigen. Og alt det der som Daniel får utjøkt noen ved at han ble kastet av leubulle, og vi mener ikke Daniel at han ble kastet inn i elden og alt det der. Men god til fri er atlaner, vet du. Og god til å frem til å vevne. Og det tror jeg også er god til til åkken i det her. Så til at enda vi så også om at vi kunne til også nytt etter hekta for det til som strøyes. Til også nytt etter hekta for det til som strøyes i Junabanden. At hvis vi vil vente om og gjøre det og er et bor og be om fyrtjøving som Jonas gjør det. Og hvis vi lægger alle andre ting til søys, også til en nivå, men bruker tøy opp på det aller viktigste. Det er som Paulus og Daniel gjør. Og holde fast ved Guds løfter og løyte av deg, gjør den alle løftens omsøver. Og så er be om hjelp. Hvis man ikke klarer det selv, så be om hjelp. Her er først som ikke er standa sammen, vet du ikke. Nu gör det som bär oss till Tjunabod, men det är inte att lycka när jag till folk som ströjast. Vi är vi ökta, vi är stora här som det bara följs för tungt. Men jag lycka nämna Tjunabas tjänastna som oss ner er och som är en persa som vi är då fyra pör och Tjunabas tjänastna och vi bjöd oss fram till att hjälpa dig om vissa också som bruk för det att prata ett lockshort här. Men vi drar oss ner nekkfalker inne som ikke stander sammen ved øynstøklinger som hever troblikker. Så legg alt dette til Jesus og be om hjelp hvis det at det er bruk for hjelp. Og jeg heter det var det jeg ser ikke sånn i sjanken og du er en sjøa førsko, men det som vi sunker på et hjørne at jeg vil tale større navn i Jesus. Kan du lukke på teksten opp her at du over fear and all anxiety halt av 3 verset da. Akkurat til neste. For every soul held captive, ja. Jeg vil tale større navn i Jesus. Jeg vil rassle og øyte hjertet ber. Til hver jeg sal er bunden er i store navn i Jesus. Jesus vil se at det knyr frals. Fra jeg snig. Så ja, til og en vøn, og til og et etterhette og et understøv. Amen. Amen. Fantastiskt att höra. Det är så här mäckna kvinnor i morgon. Alltså den visdomen och bara så gott att känna att allt det som där har bor fram bara av Guds ord och ösen profetskon det är fantastiskt. God är större än några avmarsningar. Och uppmuntringen om att det är ett efterhäkta. Amen, det är fantastiskt. Tusen tack för det, Tibor. Fantastiskt. Och jag tycker vi också att